Good morning. God morgon. Tänk vad sjukt att jag skulle börja göra videos på engelska. Good morning guys, hi you guys. Alltså jag har ju druckit så horribelt mycket kaffe i mitt liv. Och jag slutade för en period och drack mycket mer te. Jag blev en te-människa. Jag blev ingen te-människa, men jag drack te. Men nu har jag börjat dricka kaffe igen. Så nu har jag sagt att när jag tar en kopp kaffe så dricker jag också ett glas vatten. Jag ska göra en uppdaterad sminkrutin, för att det var ett tag som jag gjorde ännu. Och jag har så mycket nice nya produkter som ni kommer att dö för. Ska vi börja med lite primer? Ska vi? Vi tar den här istället. Vi kör min sån här. Den här kommer jag aldrig göra mig av med. Jag kommer alltid för evigt använda den. Och det här är ju ingen primer som jag tar på nu, kollar på. Det är en hudkräm. Och jag är som sagt inget proffs på smink. Jag gör mitt bästa. Men jag börjar tycka att det är faktiskt lite kul med smink. Nu kör vi. Det här. Jag har ju velat testa en ny concealer länge. Och innan har jag alltid kört Too Faced. Men nu. Många har säkert redan prövat den här. Men jag köpte den förra veckan och jag är besatt. Den här är så fantastisk. På alla sätt och vis. Det här är Shape Tape från Tarte. Nej men alltså, vart har den här varit i hela mitt vida liv? Vad mycket jag tog. Det känns som att enda jag pratar om är typ preventivmedel just nu. Men det är för att det är så himla centralt i mitt liv. Jag slutade igår på mina. Jag tog ut min spiral för typ en månad sedan nu. Och jag tog ut den på grund av, som ni redan vet, att jag hade jätteont i magen. Och hade ont i magen varje dag. Och sen dess så skulle jag egentligen börja gå på mina p-piller igen. Men jag gjorde inte det. För att jag mådde så bra. Alltså, eller jag mår bra. Bara det att min PMS har blivit en helt annan sak. Man har haft PMS liksom. Och det är ju som det är. Men nu har jag haft en sån här PMS där jag känner mig tom. Alltså jag känner mig inte glad. Jag känner mig inte ledsen. Jag känner mig bara tom typ. Det är väl så här det är. Och det är så här det kommer vara. Vi ska gå in med lite bronzer. Och innan så har jag, ni har ju sett mina struggles med den här produkten. Alltså jag ser ut som en tok. Kan inte vi klippa in lite bilder när jag har använt den här? Oh, nej, vad har jag gjort? Åh oh, nej! Undrar om den här går att rädda upp? Det är en bra fråga. Oh, nej, det var mycket mörkare än vad jag trodde att den var. Satan! Nu har jag hittat rätt sak. Dels har jag för mörk, vilket jag vet. Jag har insett att man ska göra så här. Man ska dutta på den och inte måla på den på ansiktet, utan man ska bara dutta. Så här. Och nu har jag börjat göra det och det ser flawless ut. Ni bara nej, det ser inte flawless ut. Men jo, ni ska få se. Nu har jag gjort det så här. Det ser väl helt okej ut, eller? Lite rouge. Jag tar en kräm. Rouge. Åh, nude sticks. Ingen aning om vad det är för något märke. Men den är nog bra. Kanske ser ut som en påskkärring. Jag har verkligen börjat gilla att ha krämrouge. Jag har typ alltid varit lite rädd för det. Det känns som att det ska liksom bli fullständigt kaos i mitt ansikte om jag tar på kräm. Kräm. Jag har lite sån här på läppen också. Sen kan vi köra lite highlighter också. Jag kör lite från en från Sensai, en krämhighlighter. Jag tycker att det ger en sån himla liksom naturlig och glowig look när man använder krämprodukter. Alltså jag har ett nytt puder som är helt sinnessjukt. Alltså ni som har testat det här pudret, det är från Becca Cosmetics. Det är, jag linkar det i beskrivningen. Det är helt fantastiskt. Alltså det är en ny grej. Det här är en ny dimension av löspuder. Det är som att lägga på, jag vet inte vad man skulle kunna jämföra med, men det är i alla fall helt jävla fantastiskt. Bronzer. Ja. Jag tror att jag har visat det denna förut. Den är från MAC. Supertrevlig, supertrevlig. Sen kör vi också lite bronzer på ögonlocken. Och då ska jag bara ta en borste här. Jag tar bara en. Fint va? Och sen ska jag ta lite mascara. Nej, jag måste göra mina ögonbryn. På mina ögonbryn så körde jag bara lite penna från MAC. Och en brow gel ifrån Anastasia. Jag testade nämligen Better Than Sex. Alltså Too Faced mascara. Jag gillade inte den faktiskt. Så nu är jag tillbaka på ruta 1.
Vi ska avsluta med lite setting spray. Den här är också ny ifrån Too Faced. Den är verkligen så bra. Den luktar kokos. Så ja, så här sminkar jag mig nu för tiden när jag ska göra någonting förhoppningsvis. Vi kanske ska ta lite lipgloss också. Då har jag ett ifrån Buxom som är lite lip plumping, och vem fan vill inte ha det. Så här ser det ut när jag sminkar mig nu för tiden, och let's keep going this vlog. Men nu har vi kommit till en del i vloggen som är så förbaskat rolig. Alltså jag älskar ju att göra det här. Alltså det här är det roligaste med mitt jobb. Jag vet inte, jag får typ lite hög puls. Det är kläder, och ni vet att jag älskar kläder. Och sist som jag gjorde en vlogg tillsammans med Chiquelle så var det så uppskattat. Och de träningskläderna som jag fick av Chiquelle, alltså jag har fått så mycket frågor om dem. Så jag tycker att vi kör en till vända tillsammans med Chiquelle. Så den här delen av vloggen är ett samarbete med Chiquelle. Så jag har fått en låda som är där. Som jag ska visa upp lite härliga nyheter för er. Vi har mycket lila. Vi har lite... Åh, den här tror jag är så fin. Den här... ja. Vi har lite mjukis och fila nice. Vi har en blus för att det är snart vår. Ja, det är mycket fint här i. Som sagt, förra gången så visade jag upp ett träningssätt som var exakt samma, men i så här en roströd, jag ska visa typ den här färgen. Som det var så många av er som verkligen dog för. Och den här färgen är ju minst lika snygg. Alltså, det här träningssättet ger mig hög puls. Till det här, för att alltså det här är enligt mig en perfekt hemmaoutfit. En söndagslook, en jobba från hemifrån look, men ändå så snygg och fräsch. Så jag har den här liksom som en kofta till. Och det här sättet ger mig lycka. Det är så fint! Och om ni är sugna på att klicka hem det här eller något annat ifrån min haul, så har ni 20% rabatt med koden SANNA20. Så missa inte det. Nu kommer det mer grejer. Alltså det här sättet lever jag och dör för. Alltså jag vet inte hur see-through den här toppen är, men då får det vara värt det. Då visar jag väl hela helheterna och härligheterna för er, för att den här toppen är så jävla snygg. Och den finns i flera färger. Den är i materialet liksom som så här lite så här mystyg, om ni förstår vad jag menar. Och den är så snygg att antingen ha också som en hemma liksom look, fast lite snyggare med ett par tights. Eller om man vill köra typ jeans till. Eller om man vill vara så här en riktigt snygg myslook, så skulle jag ha vita, oversizade sweatpants till. Det hade varit riktigt nice. Men också snygg så här. Håll i eran lilla hatt. Vad är det här för fantastisk topp? Jag vet precis vad jag ska på mig på påskafton. Den här härliga, fina, fantastiska tröjan. Så snygg, och till det har jag ett par jeans. Som också är ifrån Chiquelle givetvis. De är lite liksom, ja ni fattar vad jag menar. De är lite så här, lite ballonfitt på de här. Så snygga, dock skulle jag ha en liten storlek mindre tror jag. Men toppen, jag kan inte släppa den här toppen, den är för fin. Nästa topp är den här lila toppen. Som liksom har lite knappar här. Den är väldigt så gullig och tjusig till våren tänker jag. Eller kanske sommaren, eller nu, påsken, också väldigt härlig. Det här är en riktig babe-topp. Det här är liksom, det här är en babe-topp. Nu har jag dessvärre ingen bio på mig, som vanligt. Nästa topp som jag ska visa upp ifrån Chiquelle är den här ursöta blusen. Som är grön och blommig. If you can see. Vilket fantastiskt ljus. Nej men vad är det här? Jag måste ta en selfie. Jag tog på mig det vita linnet igen för jag var bara tvungen att visa er själva linningen på de här byxorna. Som är ett par mjukisbyxor. Jag pratar med på byxor som ni inte ens ser. Jag skulle behöva vara lite längre. Eller ställa mig på något. Men här är jag ett par mjukisbyxor som är ljusblå. Helt jävla fantastiska. Förlåt att jag svär så mycket, jag ska inte göra det. Men det är mudd här nere. Och de är som sagt så fina. Till det så finns det en matchande hoodie. Som man antingen kan liksom slänga över så här om man ska... Alltså tänk när jag går morgonpromenad med Mia när det är så här lite varmare ut som man kan gå. Alltså när det är typ juni. Liksom går jag så här och så tar jag min kopp kaffe.
i en såhär take away termos här hemifrån. Och så går jag mig från och så här. Alltså helt ärligt, om man ska vara hemma mycket nu så är väl det sista man kan liksom unna sig själv för att känna så här. Alltså det kan ju hända att någon av er sitter i karantän och bara, då man känner sig liksom inte så vacker när man är hemma och är sjuk eller vad det kan vara. Och då känner man så att man mår lite bättre om man har på sig ett snyggt och härligt liksom fräscht mjukisett som jag har på mig just nu. Det här är så snyggt. Den här hoodien är också lite kroppad, vilket jag verkligen tycker om. Så man kan liksom dra åt den lite ifall att man vill ha lite mer kroppsform i sån här mjukisdress. Så jäkla snyggt. Så som sagt, om ni vill handla på Shekel så gör det med min kod. Samma 20% på allt förutom beauty. Tack för mig! Och tack Shekel som vill göra jobba med mig. Jag tycker det är så roligt. Nu så tänkte jag hoppa i första outfiten, alltså träningstoppen och tightsen. För jag ska nämligen ta en promenad med min hund och då vill jag ha på mig något mysigt. Och det här, jag vill typ spara det här nytvättat och så här härligt tills, ja jag vet inte när, men jag vill i alla fall typ hänga upp det och kolla på det i några dagar innan jag besudlar det med min soffa och typ ostbågar. Så ja, hoppas ni tyckte det var kul att kolla på den här hålen. Nu fortsätter vi min vlogg. Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Nu tänkte jag att vi ska baka här igen. Jag som hatar baka, men jag är så jävla sugen på någonting så jag vet inte vad det skulle kunna vara. Men jag tänkte i alla fall att jag ska göra lite bananbröd. För att jag har bananer hemma som håller på att göra sitt. Jag har ju bakat bananbröd förut. Jag tror till och med att jag har något recept på det på min blogg. Om jag inte är helt ute och cyklar. Men jag tror att jag har det. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle bara se lite vad har jag hemma. Och så skicka i lite allt möjligt. Man har i bananer givetvis. Kan man ha lite havregryn kanske. Vi har havregryn, vetemjöl, kanel, kardemumma, 3 ägg, 2 bananer, lite hasselnötter och bakpulver. Man kan ju göra det helt så här glutenfritt och så vidare om man vill. Men jag vill ändå ha den här lite så här goa känslan. Så jag kör vanligt mjöl. Man dör inte av vanligt mjöl, men fast många tror att man gör det. Still check my phone, cause I can't move on. Whoa. Why did she go? Whoa. Was I supposed to know that she'd leave? Was I denied to think that she'd be the one? Whoa. Just tell me, why did she go? First impression. Jag borde typ ta en kniv. Jag toppade massvis med jordnötssmör givetvis. Arriba. Det här var gott. Hej och hå, vad gott detta var. Jag gör så att jag skriver ett inlägg på bloggen med recept som jag länkar. Ja, alltså det går ju åt helvete där. Jag orkar inte. Jag måste försöka lösa det här nu. Min dator har verkligen sagt tack och adjö. Och ja. Uppdatering. Jag har börjat redigera igen. Men jag vågar inte ta ut mitt minneskort. För att jag vet inte varför. Jag är trött. Kalle är på väg hem nu. Han har köpt med sin Max. Så vi ska ta Max. Vem är det som är hemma?
Vem är hemma? Oh my god. OMG. Det är så glad. Favoriträtt Max. Det är våran favoritkick. Var den zooma kameran? Du måste, den här är jättegod alltså. Den är det? Ja. Den är det. Vilken tar du? Steady fresh. Ja, men vilken av dem? Den vanliga. Hälsa samma familjen. Alla älskar pommes. Vad ska du ha? Vad ska jag ha? Mm. Nej. För att göra detta. Det där? Ja. Det kan du få. Nej. Jag går ut med mina sådana. Skitta ur dina IT-problem. Vår. Om inte det här är vårkänslor, vad är då vår? Nu tar jag kväll. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Glöm inte mina vattenbörs ikväll som är Sanna 20 som är 20%. Så ses vi snart igen.